Ja, den här matchen var vi, måste jag säga, vi var väldigt rädda för. Vi vet av erfarenhet hur svårt det är att möta Troja, framförallt på deras hemmaborg. Vi märkte det redan i första period. Troja är kanske egentligen det bättre laget och vi får vara glada att vi leder den perioden. Vi fick faktiskt några enkla mål. Jag tycker deras mål var kanske hade lite utflykt och att vi är med i matchen. Sen började vi växa in i den mer och mer och skapa ändå väldigt mycket målchanser. Och så period 2 och period 3 är vi väldigt nöjda med. Och framförallt sättet vi stänger matchen på i tredje perioden tycker jag vi gör väldigt bra. Vi stressar inte upp oss. Det är ju lätt att man gör det i många fall. Vi är ju beredda på att de ska komma lite hårdare, men tycker jag ändå inte de gör det riktigt som jag räknar med. Men jag tycker vi stänger matchen på ett väldigt bra sätt. Sen är vi otroligt nöjda med det boxplay-spelet vi visar upp idag igen. Jag släpper väl inte något idag heller. Vi står fortfarande kvar på 100% i den spelformen och ja, det känns bra. Vi är jättenöjda. Ja, första perioden tycker jag likadant. Faktiskt att vi... Jag ska inte säga om det finns något missvisande. Det var ju så att de gjorde 4 mål och vi gjorde 2. Men jag tycker vi gör mycket bra första period. Jag tycker även i andra så hade vi hyfsat. Men sen börjar vi ta lite idiotiskt. Vi tar lite fel beslut i många lägen här. Det blir inget tryck i det, för det blir svårt när det blir så hafsigt när du spelar 4-5. Rätt mycket här på slutet, så är det svårt att gå fram och forechecka med 2 man. Och vi är tillbaka till det där vi... Jag vet inte vad det är, men någonting är det i alla fall. Sen måste jag ju säga, det är ju, de leder ju inte serien för ingenting. Det är ju, det måste man ju också... Jag sa det till killarna, jag tycker vi gör vår... Egentligen en minst lika bra match som mot Rögle. Det var bara det att det var nu ett lag med fullt med självförtroende, bra... speed och jag tyckte till fram till det var match säg till slut när 5:an kommer självklart då stängs ju matchen helt, men det hade ju räckt att vi har fått någon av de här att studsa in, vi får ner i zon vad som helst, men ibland är det så att man måste också säga att ja, vissa punkter var de bättre än oss. Det måste vi ju erkänna och det så är hockeyn överallt, så är verkligheten. Jag måste säga att alla är där inne dödströtta. Vi har spelat 5 matcher på 9 kvällar nu, så det är klart att det finns ingenting att gnälla på egentligen. Sen att en ung målvakt som Kockman, det är klart att det är tufft när du går från 40 skott, 1 mål. Bortaplan, kommer hem, vill visa 10 skott, 4 mål. Men det är ju det vi... Har vi så unga spelare så kommer det här att inträffa. Det kommer att inträffa, det kommer att hända. Han har inte varit i Amerika som Galbraith. Han har inte varit runt, han har inte spelat VM-turneringar. Det vore jävligt konstigt om vi satt och begärde att de här killarna som spelar i junior, superelit förra året skulle... Men det är ju... Det är de möjligheterna vi har. Det är bara att se sanningen i vitögat. Och jag tycker att vi faktiskt gör en av våra bättre matcher. Måste jag säga. Alltså, om jag jämför då med Asplöven-matchen så var det ju här verkligen, om det finns något som heter ett fall framåt. Det brukar ju användas på sådana här expertkommentarer. Använder det, så då kan vi få använda det. Så att det är inte så mycket att säga om. På vissa positioner är de bättre. Vi måste ha en jättedag där det stämmer för alla. Det är så enkelt. Släpper man in 4 mål i första perioden, då har man lite uppförsbacke resten av matchen mot ett bättre lag. Man behöver göra dem. Då är chansen 50-50. Yes. Ja, jag har en fråga till er båda killar. Första perioden var ju lite vilda västern-hockey. Målvakterna lämnades lite vind för våg.
Det kändes lite som att det sades några väl valda ord i båda omklädningsrummen. I pausen mellan första och andra. Ja, inte hos oss i alla fall. Vi försökte behålla lugnet. Jag tror det är viktigt att man, behåller lugnet och inte stressa upp sig. Och det är lite som vi var inne på här. Och det är tätt med matcher, det är många matcher. Det kommer misstag, det kommer trötthetstecken också. Och det är unga spelare i båda lagen, så kommer det inte misstag, det vore väldigt lustigt faktiskt. Ja, vi var lugna i alla fall. Sen vet jag inte, Gunnar, hur ni... Ja, men det är ju självklart att vi var ju lugnare i Rögle också när vi var i ledning. Men när du är trött i huvudet, trött i bena, och så som du säger, nu ska man komma och börja forechecka med... Jag brukar säga... pjäxor och skidor, va? Då är det jävla inte lätt att ta rätt beslut. Och vi började, det som vi gjorde bra liksom, och fick ner puckarna på djupet både det första och andra, då skulle vi plötsligt dribbla när varken fötter eller huvud fungerar, och det kan man inte göra mot ett så bra lag. Och då får man snabba vändningar och så måste man ta utvisningar för att man kommer fel liksom. Men vi hade ju klart diskuterat efter första perioden att vi måste spela bättre när vi förlorar puck. Det spelar ingen roll om han är bra eller dålig i målet. Men det får inte bli så många liksom, vändningar som de fick ändå. När man ändå får en sån bra start. Jag menar, det kommer... Men det är bara att titta på första målet. Där har vi ju liksom spelare som... De som ska vara rutinerade här, de som har mer än en säsong, de blir ju fort rutinerade i tröja. Eller en Nätterblad som glömmer bort sin man. Och man kan inte bjuda in ett sånt här gäng. Det är ju bara så. De leder ju inte serien och inte släppt in ett mål för ingenting. Så det går ju inte att vara jultomten även om man har röd tröja på sig. Känner man sig lite. Gunnar och Tobbe, är det någon eller några spelare ni skulle vilja lyfta fram lite extra i era respektive lag? Ja, jag skulle ändå vilja trycka lite på vårt boxplayspel. De killarna som dödade de här utvisningarna. Alla de, det var rätt många som var med i den spelformen. Men det var ändå viktigt för oss, för det var just i andra perioden som jag åkte på ett koppel med utvisningen som vi lyckas klara, och det är ju lite av nycklar, för där kunde ju Troja hakat på egentligen, men eftersom vi grejade detta så blev ju detta, ja, det blev ett segerrecept helt enkelt. Om vi hade ju inga segerrecept så är det svårt att... Nej, men det är lite, jag tyckte, jag gläds i alla fall att Bengtsberg kom in sen och gjorde en så pass bra match när han kom in, och det... Jag tycker det var många som var bra, alltså vårt mätt och se på det. Vi måste liksom mäta från våra mätsavar. Men sitta just nu, och jag tycker Rocco var bra. Alltså han gör mål, han skapade mycket. Han var väl den som var vassast om vi säger i vårt lag idag. För det kändes mer, när han fick sina situationer så kändes det mer farligt. Och det var ju så han gjorde sitt andra mål. Han är tyvärr den enda just nu som känns riktigt het när han får en chans att det är mer... Det andra känns mer desperat. Men... Ja, så ser jag. Alla nöjda? Ja. Tackar.